Henry Morgan heter i alla fall en annan. Du är jävligt lik min brorsa. Jag suttit på dårhus. Henry började berätta om sitt liv. Om sin olyckliga kärlek. Kan du förlåta mig? Ser vi har en del att prata om, du och jag. Han är försiktig. Men farlig. Vad fan betyder det? Jag ska gå vidare. Severins mekaniska verkstad ingår i Griffelkoncernen. Och Griffelkoncernen ägs och kontrolleras av Wilhelm Sterner. Det är något jävligt fel med vimsen här. Ha det lugnt här. Vem är det du vill skydda egentligen?